Hej och välkomna till Forum för digital humaniora. Per Kulledit, jag är utvecklingsstrateg här på biblioteket. Och idag ska vi höra Wolmar Nyberg Åkerström prata om sina många besök på olika bibliotek på amerikanska östkusten. Som alla har någonting med digital humaniora att göra. I vanlig ordning skickar jag runt en namnlista. Och Wolmar, varsågod. Tack så mycket. Jag heter Wolmar som sagt. Och anledningen till att jag varit ute och rest i USA är för att jag fått ett stipendie. Samma stipendie två gånger. Så att jag har fått åka i två omgångar och totalt 9 veckor. Och det har blivit besök på 11 universitet och 5 stycken nationella biblioteksinstitutioner i, längs med USAs östkust. Första gången jag utnyttjade stipendiet, då var det i samband med en satsning inom biblioteket. Så att jag byggde mina besök utifrån Washington DC och flera besök på temat digitalisering och utnyttjande av digitaliserade samlingar. Som vi gjorde hösten 2016. Så det var så jag har glidit in på det här. Och sen har jag jobbat lite grann och varit intresserad av digital humaniora och digitala verktyg för forskning i allmänhet. Så därför så har jag har döpt den här presentationen till Commanding the Seas of Humanities Data. Dels för att jag har korsat Atlanten. Ursäkta, är det någon här som inte pratar engelska förresten? Eller inte pratar svenska? Ursäkta, är det någon som inte pratar svenska? Nej. Kanon. Ja, presentationen är tvåspråkig, men jag tyckte verkligen att det såg ut som att alla var bekanta ansikten sen tidigare. Så jag har ändå döpt presentationen lite grann utifrån att jag har gjort ett hopp över Atlanten och tittat på hur andra arbetar. Och sen använder jag ordet data eftersom jag tänker att det är ett kanske lite obekant begrepp inom vissa kretsar. Eller man använder inte riktigt på samma sätt inom humaniora kanske som man gör inom andra vetenskapsområden. Så dels så kommer jag titta lite grann på ur mitt perspektiv. Hur tänker man kring data på de här ställena som jag har besökt? Hur jobbar man med data i form av kvantitativa och kvalitativa metoder? Och hur ser det olika ut? Och så en liten översikt av vad det finns för olika verktyg som de har jobbat med. Jag är i grunden ingenjör och jag började jobba här på biblioteket med webb, eller med elektronisk publicering från början. Och jag har jobbat här i 10 år. Så från 5 år med elektronisk publicering och avhandlingsproduktion och grafisk service så har jag jobbat med digitalisering och produktion av digitaliserat material som hamnar i våra digitala repositorier. Utifrån det så har jag ett ganska starkt intresse och brett kunskapsområde kring just publicering. Och vad man kan göra med dataanalys från min ingenjörsbakgrund. Så jag ville liksom pröva på och se vad är egentligen liksom gränslandet mellan bibliotekets roll, forskningens roll och hur kan man utnyttja digitala arkiv för att förenkla och snabba upp användningen av data av olika slag. Så jag har också fått jobba lite grann med universitetets processutveckling och 2 stycken digitala labb som nu finns på Ångströmbiblioteket och Ekonomikums bibliotek. Och jag tänkte väva in lite av mina exempel i det vi gjort med digitala labben eftersom jag tog med mig mycket av erfarenheter från USA när vi jobbade med det. Och också tänker jag framöver att det finns mycket mer potential att hitta synergieffekter mellan det som hör hemma i forskningen och institutionerna och det som hör hemma i infrastrukturen som kan skala och vara behjälpligt för alla. Den här presentationen kommer från början från en presentation som jag körde i USA. Och därför så finns det några slides här som handlar om kontexten och hur jag hamnade där. Så i USA så har man kanske inte lika mycket nationella satsningar som vi har här. Och just nu så har vi ju fortfarande satsningar på digitalisering och digitalisering av både material och process, arbetsprocesser och öppna data och så vidare
här i Sverige. Och precis när jag åkte iväg, då var det mycket satsningar kring europeana och liksom textanalys och den typen av grejer på gång. Så jag förklarade lite grann hur våra satsningar finansieras i Sverige. Och det är ju ganska stor, vi har forskningsfinansiering. Kulturarvsinstitutionerna får inte lika mycket, eller har traditionellt sett inte fått lika mycket finansiering. Så att hos oss så finns det en bra drivkraft från forskningen som får saker att hända. Biblioteket hos oss har en väldigt central roll, och det tänker jag är en positiv egenskap som gör att vi kan jobba för alla forskningsområden samtidigt. Och det gör att vi kan ta till oss metoder och knep och liksom återutnyttja dem i andra kontexter. Så vi har någon form av position där vi kan rationalisera och effektivisera och se till så att våra resurser kommer till användning för så många som möjligt, så effektivt som möjligt. Och det här har sett väldigt olika ut på universiteten jag har varit på i USA. Och min erfarenhet är att där det finns en central organisation kring antingen IT eller bibliotek eller någonting som har med infrastrukturen att göra, där brukar man ta initiativ till effektiviseringssatsningar och liksom stöd kring hur man kan jobba med digitala metoder. Så just att biblioteket har en central roll har, tänker jag, kanske en positiv grej för att biblioteket ska kunna hjälpa till med sånt här. Vi har ju flera stycken olika campusområden också, och på två av de här så har vi digitala labb idag. Biblioteket har funnits sedan 1600-talet. Det betyder att det finns mycket äldre material. Den här lokalen, eller den rakt tvärs över här, kanske det är taget från, såg ut så här på 1870-talet. Och samlingarna finns fortfarande kvar, även om personerna och kändisarna liksom förändras med tiden som går. Vi har mycket specialsamlingar, både fysiska objekt och handskrivet material. Och det här är liksom speciella utmaningar i digitalisering och den digitalisering som man oftast tänker på. Sen har vi också flera lådor med sånt här material, digitalt fött material som vi behöver ta hand om. Och det här kommer ju komma in i större kvantiteter framöver. Så det är någonting som vi börjar förbereda oss på och som vi måste bli bra på. Och hur ska man tillgängliggöra det här materialet på ett sätt som gör att det är effektivt att använda och att man kan se materialet trots att det kommer i filformat från allsköns programvara. Vi har ett digitalt arkiv som jag har fått vara med och fylla lite grann med produktionen av digitaliseringar så här långt. Och som ni ser här längst till höger så finns det också en kategori programvara. Så vi har tagit höjd för att i framtiden så är det inte bara liksom digitaliserade fysiska artefakter utan även digitalt fött material som ska kunna husera i det här arkivet. Och jag vet inte om vi har något exempel än, måste jag erkänna, men det finns ändå liksom ett generellt tänk att det här ska hålla för framtiden långt från idag. Vi har också ett digitalt arkiv för uppsatser och forskningspublikationer, och den här infrastrukturen är det en hel rad universitet som delar på. Och jag har fått vara med och fylla den här med några hundratal avhandlingar, i alla fall under mina år med e-publicering. Så det var utifrån den här kontexten och att vi jobbar med förändringar i biblioteket som jag började min resa. Och vi förändrar lokalerna för att bjuda in folk och göra nya saker i de här sammanhangen. Vi ser till så att man kan använda nya typer av medier i våra lokaler. Undervisa i hur man kan både utnyttja och kanske publicera sig i de här mediekanalerna. Och det är någonting som jag har tagit med mig från resan i USA. Exempel på verktyg, exempel på utrustning och den typen av alltså hur man kan arbeta med pedagogik kring det här. Så det är många platser som har den här typen av utrustning och många som också fokuserar på digital humaniora. Så den sista förändringen är då att många av våra samlingar börjar bli mer och mer digitala och att vi aktivt jobbar för att göra så mycket av materialet som möjligt digitaliserat. Sen har jag också sett en hel del exempel på webbsidor eller resurser på nätet som man kan använda för att utforska digitaliserade samlingar. Och det är lite grann härifrån som jag fick inspirationen till vilka platser jag skulle besöka.
Dels så var jag på en presentation på Forum för digital humaniora 2016 någon gång, och då fick jag några uppslag från en forskare som själv hade gjort en resa. Och sen har jag varit ute och tittat på vilka som har gjort häftiga sätt att interagera med olika typer av samlingar. Tittar man på de här så har vi längst upp till vänster där Libris tidningssök. Jag vet inte, är alla bekanta med den här tjänsten? Ja, ser att folk nickar. Så då behöver jag inte visa den. Men det är ett väldigt fint sätt att dyka direkt in i liksom, det hela svenska tidningsmaterialet, eller så långt som det är digitaliserat just nu. Och så kan man göra sökningar och få uppslag baserat på geografiska regioner, alltså ord som kommit från texttolkning, och man kan också få sammanställningar med lite statistik där, så man kan se ungefär under vilken årsperiod eller tidsperiod var de här orden mest frekvent förekommande. Sen finns det tjänster som Google Vision till exempel för att klassificera bildmaterial med automatiska medel, så att man behöver inte göra all taggning eller metadatamärkning från början, utan precis som man kan göra textanalys, som man har kunnat göra väldigt länge, så kan man också ladda upp bilder med Google, till Google Vision, och så får den, precis som den gör i Googles bildsök, försöka hitta lämpliga nyckelord som gör att man kan söka och filtrera jättestora samlingar med bilder. Det finns exempel på stora ambitiösa projekt kring att digitalisera lagtexter i USA. Och Harvard Library Lab, som jag kommer att visa lite längre ned sen, de har jobbat med något som heter Case Law Project, där de har digitaliserat en jättestor samling med rättsfall. Och de har gjort det tillsammans med kommersiella leverantörer, så de har fått ett avtal för att utnyttja och visualisera den här informationen. Men sen säljer de också tjänsten, så att man får ett väldigt effektivt gränssnitt för att söka i jättestora databaser med rättsfall. Och sen på sikt så ska det här också bli gratis för alla. Här nere så finns det ett verktyg som heter Voyant, som är till för textanalys. Det är gratis, det är också en webbtjänst som man kan gå in och använda. Och den ger statistisk information om hur ofta ord förekommer i en text. Eller man kan också göra ordsökningar i stil med hur man kan göra i Google Books och få se ett litet utdrag kring var varje ord förekommer i en längre text. Det här är ett verktyg som de har utvecklat på Yale, och det används för att filtrera bilder både på geografiska regioner, på fotografer och liksom lite olika nyckelord. Så det här är lite av en leksak. Men en demonstration av hur enkelt, alltså med ganska små medel, om man har teknisk kompetens, kan man sätta upp ett verktyg som gör att man kan titta på materialet och kontextualisera det på ett sätt så att man kanske ser mönster på ett sätt som man inte hade gjort om man tittat på bilderna individuellt. Eller det hade varit alldeles för tidskrävande för att göra den här typen av analyser utan tekniska hjälpmedel. Och längst till höger där finns det ett exempel från New York Public Library, där de har kontextualiserat några guideböcker, så att man kan se dem på en karta och följa då hur afroamerikaner har kunnat stanna på såna här vandrarhem och så vidare, som var vänligt inställda till afroamerikanska medborgare på den tiden som den här boken skrevs. Och då fick man se liksom vilka regioner de var tvungna att resa runt i, var det fanns platser de kunde stanna och så. Och det i sig är ju en väldigt intressant, både liksom som medborgarperspektiv, men också ur forskningsperspektiv, liksom kontextualisering av den här perioden, så att man ganska snabbt kan ta till sig innehållet i de här böckerna. Utifrån också vad jag har sett, så har jag lyft fram några nyckelord, eller modeord kanske man ska kalla dem för. Så att det här med digital archives, att man tänker på de digitala databaserna och arkiven ungefär på samma sätt som man tänker på de fysiska arkiven. De kureras och innehållet i dem, och också vilken metadata de innehåller, beror väldigt mycket på samlingsförvaltaren. Och det är någonting som man behöver tänka på. Och särskilt om man inte är van att arbeta med data, eller liksom inte kommer från ett humanistiskt håll utan mer tekniskt lagd som jag till exempel,
att det faktiskt har en stor betydelse vilket urval arkivinstitutionerna har gjort från början. Det var en intressant insikt som jag fick under en presentation där en historiker berättade om hur han observerat hur forskare från naturvetenskapliga områden gjort visualiseringar med data från humanistiska områden eller traditionellt humanistiska områden. Så hade de visat hur betydelsefulla personer hade rört sig från länder, alltså var de hade varit aktiva, födda och var de dött någonstans. Och de arkiv som de hade, eller deras definition av vad en betydelsefull person var huruvida de fanns i de här arkivdatabaserna som de hade använt eller inte. Vilket ger en ganska skev representation i visualiseringen. Så man behöver liksom tänka till och ha liksom ett pedagogiskt angreppssätt till hur jobbar man med data ur sådana här stora samlingar. Och att man är medveten om att det finns ett mörker. Det material som inte är katalogiserat eller representerat i arkiven kan inte dyka upp i sökningar. Och det kan skapa liksom en idé om att antingen någonting inte representeras i historien, fast det kanske bara innebär att det inte har dokumenterats på ett sätt som gör det sökbart. Så det är en viktig grej att tänka på, att när man bildar sig en modell av vad det är för någonting man söker efter, man utgår från forskningsfrågan så att säga. Hur man översätter den till ett problem som man kan skriva in i ett sökfält eller låta en dator hjälpa en att plocka fram. Det är en stor och viktig del i arbetet med digital humaniora. Så att man tänker på representationen av materialet man jobbar med i ett sätt som en dator kan översätta till en sökning i någon form. Sen finns det också digitalt fött material. Och då har vi till exempel som finns på Twitter och finns på forum och allsköns liksom, digitala plattformar. Och det finns en hel del verktyg och nya betänkligheter kring upphovsrätt som kommer in när man jobbar med den typen av källmaterial. Sen också hur man tolkar eller använder sammanställningar av data för att informera sin tolkning i humanistiska forskningen. Jag är ju själv inte humanist, så jag har inte full inblick i hur forskningsprocessen traditionellt sett ser ut. Men jag vet att tolkning av texter, tolkning av bilder är en stor grej och man använder sitt eget kunnande som ett instrument. Och tanken är då att när verktygen inom digital humaniora kan vara ett sätt att informera och liksom, du får se materialet i en kontext eller i en överblick som gör att du kan göra nya typer av tolkningar, se mönster och så vidare. Så man måste känna till verktygen för att låta det komplettera sin existerande kunskap så att det blir ett liksom, extra verktyg och inte, det ersätter inte på något vis sin egen tolkning. Sen finns det någonting som de kallar för distant reading och det kan man också översätta till distant seeing. Så att om man tänker sig att man tittar på så stora samlingar av materialet, det finns inte en rimlig chans att man kommer att kunna titta på allt materialet objekt för objekt. Då finns det möjlighet att göra skattningar. Om det finns till exempel en digitalisering av all text så kan man göra ordtextsökningar och kolla frekvenser av ord, som hur de förekommer. För att dyka ner och kanske göra en djupläsning av vissa urval istället för allting istället. Så det är en kombination av det kvantitativa och det kvalitativa perspektivet för att man ska mäkta med och titta på all den information som man har att jobba med. Man kan också jobba med visualiseringar och det finns många skräddarsydda visualiseringar för att jobba med olika typer av material. Men att man är medveten om vad man kan göra med bildmaterial, textmaterial, statistiska data. Att det går att lyfta fram det på sökningar, att man kan hitta nya saker. Så det är lite statistiskt kunnande som kommer till utöver de verktyg man brukar jobba med normalt. Och sen är det många som börjar jobba med publicering i nya kanaler och nya medier. Och då tänker jag, bland annat finns det de som gör rekonstruktioner i VR-miljöer, använder det som undervisningsplattformar.
Det finns de som gör digitala utställningar och använder material direkt från de här digitala arkiven. Och det finns de som också publicerar sitt forskningsdata så att det blir tillgängligt för andra att jobba vidare med. Antingen medans de jobbar med det eller när de är klara med sin forskning. Så det här var liksom en beskrivning av arenan för det jag har tittat på. Finns det någon som har några frågor på det? Ja, men då fortsätter jag. Kontexten för min egen resa då, det var Library Services at the Intersection of Information Science, Research and Engineering. Så jag tänker att det är en artikulering av det som stod där ovan. Och det var totalt 11 universitet, 5 nationella bibliotek och 11 städer. Vi åkte inte från toppen till botten här, utan jag började på Yale. Och sen åkte jag söderut till Washington, där jag sammanstrålade med ett gäng kollegor som var där och också hade utnyttjat stipendier för att kunna titta på hur man jobbar med digitalisering och kontextualisering av digitaliserat material. Och sen fortsatte jag söderut, så jag har också varit i Virginia, North Carolina och sen norrut mot Boston och Cambridge. Så det är många platser på ganska kort tid och besöken varade ungefär 1-3 dagar beroende på vart jag var någonstans. Och sen har jag gjort ett längre besök där jag stannade 5 veckor i Boston och Cambridge-området. Och då stannade jag på ett universitetsbibliotek som heter Northeastern University Library. Och jag vill bara säga att jag tycker att det är ett väldigt intressant universitet, även om det kanske inte har ett väldigt känt per namn. Dan Cohen är bibliotekschef där och han har tidigare varit chef för Roy Rosenzweig Center for New Media and History, History and New Media, som har gjort bland annat Sotero, Omeka och ett bildhanteringsverktyg som heter Tropy. Och han är väl artikulerad och beskriver området digital humaniora på ett sätt som jag tycker är väldigt lätt att ta till sig. Och han bloggar och är aktiv på Twitter, så jag skulle rekommendera att det är en person som är intressant att följa i det här sammanhanget. Han har också gjort riktigt bra presentationer som finns på YouTube och följa senare. Han har också varit chef för Digital Public Library of America. Och det är också ett intressant exempel på hur en ganska liten organisation kan göra någonting ganska storartat. Ungefär det är typ en amerikansk motsvarighet till Europeana. Så de aggregerar mycket information och de har använt Omeka för att knyta ihop det här materialet och göra utställningar kring det. Mitt första besök var på Yale och jag har tagit med mig väldigt mycket intryck från Yale och alla andra bibliotek. Men jag valde att lyfta fram ett par stycken exempel som jag tycker är väldigt häftiga. Och då har vi bland annat att det finns någonting som heter Robots Reading Vogue. Och det är extra intressant eftersom det här är ett kommersiellt licensbelagt dataset som de har använt sina resurser på biblioteket för att beforska. Så de har laddat ner hela den här databasen och gjort en sökbar och sen länkat in direkt i de elektroniska resurserna så att man kan utforska det med på nya sätt. Så ska vi se. Nu kommer inte jag se här uppe samtidigt som jag ser. Ska vi se, där har vi Yale. Så här har vi Yale Digital Humanities hemsida. Och om man scrollar ner en bit här så har vi till exempel Robots Reading Vogue. Men de har jobbat med många exempel och de flesta av de här små projekten som de har gjort blir också en webbsida där de beskriver vad det handlar om, vilka verktyg de har använt och det finns källkod att ladda ner för den som programmerar eller har tillgång till en programmerare. Så det här är någonting som många av de här digitala humaniora-labben och grupperna jobbar med, så att det är oftast fritt fram och titta hur de har löst problemen och återanvända de här lösningarna som de har tagit fram. Så om vi då hoppar in i den här så kan man bland annat titta på en
sökmetod som de kallar för n-gram search, och det här är en ganska inspirerat av hur Google n-grams funkar. Så då kan man se hur frekvent förekommande vissa ord är under olika tidsperioder. Och då är det här antal ord per miljon, och sen i den nedre axeln så har vi då årtal. Och det här är då Vogue som man ser i axlarna. Så om man vill till exempel söka på ord som woman och girl, vilket jag visat som ett ganska intressant exempel, så kan man se hur de här orden liksom förekommer i olika frekvenser över olika tidsperioder. Och här ser vi också ett intervall som är markerat med vilken redaktör som är för tidskriften. Klickar man på en datapunkt här så får man också en lista på alla nummer där orden förekommer. Om jag klickar på den här listan så kommer jag direkt in i samlingen. Och det nummer som, ja, nu är inte jag inloggad på Yale såklart. Men ponera att jag skulle ha tillgång till Yales e-resurser, så skulle jag ha kommit direkt in i samlingen och på den sidan som träffen fanns. Så det här är ett extremt effektivt sätt att söka om man är intresserad av den här typen av frågor. Så det här är ett exempel på ett väldigt häftigt verktyg som är visuellt i naturen, en annan typ av sökning, och som skulle berika vilken bibliotekskatalog som helst eller vilket material som helst egentligen. Jag får bara fråga dig. Det här har alltså en robot gjort, så ingen människa har suttit och taggat på de här? Nej, precis. Utan det här är... jag tror att materialet redan från databasen är textläst, alltså så att det är osjärat. Mm. Och det betyder att man kan liksom plocka ut ordfrekvensen. Och jag tror att den är gjord ganska gediget, eftersom det ändå är en licensierad databas. Mm. Så egentligen vilken textsamling som helst som är uppmärkt, åtminstone på den här övergripande nivån, som man vet vilken redaktör det handlar om och att man har datumen där, då skulle man kunna plocka ut och göra en liknande visualisering. Och det är ju ganska häftigt. Vi har ju flera exempel på liknande grejer i Sverige, men det här var den första som jag såg och direkt tänkte att ja, men här har vi någonting som faktiskt inte går att göra någon annanstans, eftersom det här är en licensierad databas. Och det här är ett väldigt unikt och effektivt verktyg då för forskare som vill bli forskare. Det här är ett exempel från New York Public Library Labs som inte längre existerar i samma mening som tidigare. Men det var en grupp på New York Public Library som jobbade mycket med det digitaliserade materialet och det som var släppt i public domain. Så att man skulle kunna utforska det både liksom på kartan över New York och koppla deras bildsamlingar till exempel till platserna, så man kan se ett gathörn liksom ur flera olika synvinklar på en gång. De har väldigt många exempel då på hur man kan kontextualisera och visa upp intressant material för allmänheten, men också hur man kunde få hjälp av allmänheten att tagga upp var de här bilderna finns ifall det inte redan är känt. Så att det här är en väldigt liten och enkel mackapär. Så man får en slumpmässig bild som inte har en plats, och sen drar man den här på kartan och släpper den, och så finns det en färdig plats sen. Så det här är ett inmatningsgränssnitt i stort sett, som man skulle kunna tänka sig motsvarar hur samhällsvetenskaperna jobbar med enkätundersökningar till exempel. Skulle man kunna ha en grupp som jobbar med att få hjälp att märka upp platser och annan typ av material. Det här är ett exempel på Smithsonian och deras naturvetenskapliga eller naturhistoriska bibliotek. Så här har de lagt upp en hel del böcker med intressanta och vackra bilder. Men man ser ju ganska tydligt att platsen är begränsad av utrymmet på bordet. Och den här begränsningen har man ju inte i digital form, tack och lov. Och Yale har också ett ganska häftigt exempel på hur man kan utforska då väldigt stora bildsamlingar. Och ska vi se, min muspekare är dolt nu också. Så. Och
photogrammer där man kan filtrera bildmaterial på. En karta och få fram alla bilder. Så att, jag menar, det här, man har obegränsad möjlighet att se bilderna här. Och då kan man själv antingen gruppera dem och se dem bredvid varandra, eller så kan man använda en, låta en maskin göra samma uppmärkning åt den. Och då ska vi se. Det var inte helt lätt där. Jag tror jag hoppar över den länken, men jag lovar att skicka ut en länksamling till er allihopa efterhand, eftersom det här var lite mer knöligt än jag hade föreställt mig. Så får ni sitta i lugn och ro. Jag skriver en liten beskrivning till varje länk också. Och jag snor den här listan då på anmälda deltagare, så kan ni kika lite grann i lugn och ro. Vi var också på deras digitaliseringsavdelning, och där fick vi titta på hur de utvärderar vilka egenskaper i digitaliseringen som behöver följa med från originalet till den digitala plattformen. Och det är ju särskilt viktigt när man jobbar med föremål som inte är liksom skrivna för ett särskilt ändamål. Så det här är en snäcka, och då sitter man och försöker mäta då hur hög upplösning behöver man för att man ska kunna se de här skårorna som identifierar vilken typ av snäcka det här är i den digitala plattformen, och vad är det som är intressant. Och det här är en diskussion då som man också själv, om man behöver digitalisera ett material, ska tänka på. Att, ja, är det så att jag behöver veta exakt vilken färg det är, eller vilken typ av material som används i bindningen av ett material, då kanske man behöver ha ett särskilt typ av digitaliseringsutrustning eller särskild kvalitetsnivå på materialet. Så när man producerar en digital representation av en samling, så behöver man göra en övervägning av vad det är de viktiga egenskaperna som vi behöver ha med oss. Vad ska finnas med i det digitala arkivet för att det ska vara användbart? Vi har exempel från deras transkriberingscenter. Och det är en hemsida där de kontextualiserar delmängder av sina samlingar. Och låter folk över hela världen hjälpa till att transkribera materialet. Och de har gjort det väldigt bra på så sätt att de har skrivit texter som är informativa och formulerat det som en utmaning. Så de har fått ett ganska bra genomslag för att få hjälp. Och det kan man också tänka på då, att om man jobbar med ett forskningsprojekt, att man lägger lite krut på att få det att se snyggt ut och vara enkelt och presentera det som en utmaning. Så kanske man kan få ett gäng frivilliga att hjälpa till med datainmatningen, så att man inte behöver göra allt arbetet själv. Och man kan också få intressanta kommentarer på materialet under den här processen också. Så att det kan hända att man upptäcker saker som man inte själv tänkt på när man använder crowdsourcing. Vi var på Maryland Institute of Technology and Humanities, och det är på University of Maryland. De hade ett koncept som heter Digital Dialogues, där de samlade ihop ett dataset och sedan bjöd in forskare, studenter och administrationen, alla som ville komma. Och så pratade man om vad skulle man kunna göra med det här intressanta datasättet. Och ett exempel var då att de hade samlat in en hashtag kring ett presidentsval eller någonting liknande. Och då försökt att pejla läget om vilka typer av frågor det är man skulle vilja ställa till det här materialet. Och sen para ihop de som deltog i grupper som fick jobba med olika frågor. Och då blandade man folk som är erfarna forskare, nya studenter och mellan fakulteterna. Så att man fick ett ganska intressant arbetssätt. Och efter att man träffats några gånger så slutade det med att man valde några projekt som man jobbade vidare med. Eller några frågeställningar som man jobbade vidare med. Så det är ett sätt att engagera folk kring en intressant samling data och jobba vidare med den tillsammans. Vi var på George Mason University och Roy Rosenzweig Center for New Media and History, som jag redan berättade om. Och de har gjort Sotero, som ni förmodligen alla är bekanta med. Och Tropy, som är ett nytt verktyg för att jobba med bilder. Så att om ni ofta är ute på arkivinstitutioner och fotar med egen kamera, så kan det här vara motsvarigheten för alltså Sotero fast för bildmaterial. Så det hjälper den att gruppera bilder i typ mappar fast sökbara
som en databas på samma sätt som vi sorterar. Och det är också gjort för att fungera väl tillsammans med till exempel Omeka som är ett digitalt utställningsverktyg eller en väldigt enkel form av digitalt arkiv. Så att man kan i stort sett göra ett eget forskningsarkiv som man publicerar online och kopplar upp till sin egen bildhanterare. Så att man kan föra upp nytt material allt eftersom som man samlar in det. Jag var på Library of Congress och jag tyckte att det var en väldigt häftig upplevelse. Vi var specifikt på deras konserveringsavdelning eller deras konserveringsforskningsavdelning. Och de jobbar med väldigt utmanande material och man kan ju rekonstruera den här typen av trasiga och brokiga föremål i det digitala utan att förstöra originalen då. Så de visade exempel på hur man kunde spela upp en LP-skiva utifrån en digital bild. Och det var ju väldigt häftigt att se. Sen använde de också utrustning för att fånga inte bara de här synliga färgerna från, eller pigmenten från viktiga dokument, utan även de spektra som inte är synliga för nakna öga. Och det gör att man kanske kan hitta text som är skriven men översuddad eller dold på något vis. Och de hade bland annat hittat någonting intressant på konstitutionen. Jag kommer inte ihåg tyvärr vad det var för någonting. Ja men precis, typ en felskrivning någonstans. Så om man har väldigt exklusiva samlingar då kan man ju göra väldigt häftiga saker genom att titta och studera materialet med utrustning som låter den se mer än vad man skulle kunna se med nakna ögat. Och det är ju också typisk alltså bildanalys och den typ av instrument man använder inom medicinsk forskning som man då kan återanvända i de här sammanhangen. Efter att vi har varit där så har de också öppnat en ny portal för öppna data och experiment kring bibliotekets samlingar. Så här har de utlysningar kring små eller frågeställningar som man kan avsluta liksom utan ett jättestort forskningsprojekt. Och så lyfter de fram dem på sin hemsida så att alla kan få se. Så det blir lite use cases eller häftiga saker man kan göra med bibliotekets samlingar som alla skulle kunna ta del av. Så det här är lite av en PR, man skulle kunna använda det som en PR-plattform, som en individuell forskargrupp. Eller så kan man tänka sig att man går dit och inspireras och se om det är någonting man kan återanvända eller bygga vidare på. Library of Congress är ju också en jättebra källa till öppna standarder kring filformat och XML och ja, allting som handlar om biblioteksnära arkivtjänster egentligen. Så det är en väldigt bra ingångspunkt om man letar efter en standard att utgå från eller tips kring digitalisering och sådär. Vi var också på Folger Shakespeare Library och det här illustrerar lite grann ett problem med fysiska samlingar eller ja, kanske licensbundna samlingar också. Man måste gå in i kassavalvet för att få tag på materialet. Så att det är en stor grej med digitaliseringen att man faktiskt får tillgång till det under fria former. Och en sak som de har gjort bra på Folger är att de har lyft fram alla Shakespeares texter i mer eller mindre ett 1:1 förhållande så att man kan se i den digitala versionen exakt vilket stycke man jobbar med i eller läser om man skulle titta i den fysiska versionen. Och det kan vara väldigt viktigt om man jobbar med kritiska källor. De har också ett XML-format där man tillför extra kunskap om materialet så att man vet till exempel vem det är som säger en replik, när någon kommer in eller kommer ut ur en föreställning. Och det gör så att ja, man har möjlighet att göra sökningar i Shakespeares texter. Man kan också göra visualiseringar eller små spel och alla möjliga grejer runt omkring det här materialet. Genom att de har delat med sig av någonting som kanske skulle vara en enskild forskares forskningsdata. Alltså att man har då gjort den här kopplingen mellan personerna som är aktörer i de olika scenerna och texterna.
Och det finns standarder för att göra den här typen av XML-kodning, bland annat en som heter TII. Och det finns verktyg som till exempel Oxygen XML som man kan använda för att göra sökningar då i XML-format. Jag var också på University of Virginia och deras Scholars Lab. Där hjälper man forskare bland annat att producera små webbsidor. Och då finns det ett verktyg som heter Jekyll man kan göra det i. Och då producerar man en webbsida som är enkel att arkivera. Så att den innehåller, eller den kräver inte en databas, utan det blir en uppsättning med sidor som går att spara i en mapp eller ladda upp i ett arkiv någonstans. Så det är ett smidigt verktyg om man vill ha en arkiverbar form av sin webbsida utan att behöva skriva allt materialet för hand. De har också väldigt mycket expertis kring GIS och alltså geografiska informationssystem och hur man kan göra geografiska sökningar. Och de har också producerat en plugin till det här utställningsverktyget Omeka som heter Neatline, som gör att man kan visualisera och rita upp saker på tidslinjer och på kartor på det här viset. Sen har jag också varit på Duke University och det är en del av någonting som de kallar för The Research Triangle i North Carolina. Och på Duke så är det ganska prestigefullt och dyrt universitet, så att de har råd med en ganska hög grad av service. Så de har bland annat ett team som jobbar med datavisualisering. Och på deras webbsida så har de resurser kring hur kan man jobba med visualisering för olika forskningsändamål. Och det kan vara liksom om man vill kommunicera någonting med informationsgrafik och så vidare, eller om man bara vill ha ett effektivt sätt att visualisera stora mängder material för sig själv. Så har de exempel på hur man kan göra det på sin webbsida. Och det finns verktyg som Tableau och också knep man kan använda i Excel om man vill jobba med visualisering. Så det behöver inte vara nya och exklusiva verktyg, utan det kan också handla om sätt att använda sina verktyg idag. På North Carolina, eller University of North Carolina, så har de något de kallar för Research Hubs. Och det är forskningsservice-diskar med lite teknik runt omkring och en nischad servicefunktion mot respektive vetenskapsområde. De hjälper bland annat till med ett verktyg som heter Enrivo. Och det är specifikt gjort för kvalitativ dataanalys. Och gör att man kan, om man har en jättestor mängd text och pdf-er som man behöver gå igenom, så kan man göra sin kodning och tematisering direkt i det här verktyget. Och det blir i stort sett som en mindmap på steroider. Eller om man tänker sig en referenshanterare där man kan länka direkt in i källtexten. Sen kan man också göra väldigt avancerade sökningar. Så att det är i stort sett att du har din egen Google för just ditt specifika forskningsmaterial med möjlighet att göra kontextualiseringar, mindmaps och ordfrekvens, textanalys och den typen av grejer i ett eget avgränsat material. Och jag kan också nämna att den här terminen så har vi haft kurser i Envivo och vi kommer då hålla i handledning till hösten. Så om någon är intresserad så får ni gärna komma och fråga. De har också utvecklat en suite med verktyg som heter BitCreator. Och det är till för att bland annat analysera gamla hårddiskar och disketter och sånt material så att man kan plocka ut det som är relevant. Eftersom det är så stora mängder material på de här efterlämnade hårddiskarna. Och då vill man ha något effektivt verktyg för att hitta bara det som är intressant och arkivera och bevara. Så om ni skulle behöva titta igenom stora mängder sånt material så kan man titta på BitCreator också. Jag var på North Carolina State University och där har de väldigt många olika platser och utrustning med teknik kring de här platserna. Och bland annat för visualisering men också för 3D-skrivare och 3D-scanning och allsköns multimedia. Och de bjuder in forskare och studenter att liksom vara undervisande personal, så det är inte biblioteket som står för allt, utan de har stått för platsen och utformat ett kit, informationsmaterial liksom, och kom igång kit kring de här.
De har också väldigt mycket öppet lärmaterial på bland annat en sajt som heter GitHub som man kan få bygga vidare på. Och de har ett kit som heter Scholars Backpack för den som vill komma igång med programmering. Och till exempel R eller Python-programmering som ofta används för textanalys och datavisualiseringar. Så Scholars Backpack kan vara intressant för den som är lite mer tekniskt lagd. Digital Public Library of America är i stort sett europeana fast i USA. Och de har jobbat med visuella sökningar av olika slag och utställningar kring det här materialet. Så att lärare och samlingsförvaltare kan skapa egna utställningar och de har workshops där folk jobbar med det här tillsammans. Och det bygger bland annat på det här utställningsverktyget Omeka som jag berättade om tidigare. Och det har vi också börjat experimentera lite grann med här under våren. Och sen Harvard Library Innovation Lab, de har ett litet stipendium som man kan söka för att få åka dit och jobba tillsammans med dem och bygga biblioteksnära tjänster. Och de jobbar med två stora projekt, ett som heter The Case Law Project och ett som heter Perma CC. Perma CC är ett sätt att förhindra link rot. Så att när man bokmärker en sajt via Perma CC så lagras en kopia på deras servrar som kommer att förvaltas för all oändlighet i tanken. Och den kan antingen vara publikt tillgänglig eller bara synlig för valideringsändamål. Och det är någonting som de har haft stor efterfrågan och användning av på deras bibliotek. Northeastern University har en hel rad tjänster och de har bland annat en databas som heter Women Writers Online som är en transkriberad databas med texter från kvinnliga författare i USA. De är också uppmärkta på ett sätt som gör att man kan söka dem väldigt dynamiskt på deras webbsida och man kan också ladda ner de här texterna om man prenumererar på databasen för att göra textanalyser. Och den här kostnaden är i stort sett självkostnadspris, så det ska inte vara dyrt. Om någon skulle vara intresserad av att prova Women Writers Online så är det fritt fram och slänga iväg ett mejl till dem så är det säkert möjligt. De har också varit involverade i flera workshops kring textanalys i R och Python och så vidare. Så det finns färdigt material som man kan laborera med ifall man vill komma igång med den typen av verktyg. Och de jobbar också mycket med Oxygen XML och XML-baserad textkodning och också textsökning. Så det finns mycket resurser därifrån. De har byggt ett eget utställningsverktyg baserat på WordPress som heter Ceres Toolkit och det används mycket i undervisningssammanhang på Northeastern. Så att man jobbar praktiskt med att göra utställningar och skriva texter och forskningsbloggande istället för att skriva rapporter. Och det kan också vara intressant att titta på de här typerna av verktyg om man vill komma igång med textsökningar. Så det här är de ställen jag har varit på. Och utifrån det så tänkte jag då att jag ska försöka sammanfatta en lista på programvara och en länksamling som jag tänkte kategorisera under de här tre kategorierna. Att få tag på material eller liksom identifiera attribut och sånt man vill kunna söka på i de här samlingarna. Olika sätt att visualisera eller liksom få ut ny information i materialet. Och sen kanske publiceringskanaler och så vidare. Så det var det jag hade att säga. Är det någon som har några frågor, synpunkter, förslag? Det var en mycket bra fråga. Jag vet att de har haft väldigt stora donationer. Sen vet inte jag faktiskt varifrån de har fått allt materialet. Per kanske kan fylla i, för han var den som organiserade det besöket och haft liksom kontakter med dem lite längre. Ja, Henry Clay Folger tror han hette, han och hans maka. De var Shakespeare-intresserade och mycket rika.
De köpte Shakespeare-material och donerade det till ett bibliotek som finns där i Washington. 20-30-tal någonstans. Det är ett fantastiskt bibliotek. Ja, ytterligare frågor? Nej, själva kommentera och säga att det var väldigt intressant att höra dig och hur viktigt det är att man är professionell i sådana här sammanhang. Vi är många som möter glada amatörer som ska digitalisera och hålla på, men faran är ju att det bara liksom försvinner ut i någon liten databas som ligger på något ställe. Och det viktiga är väl att vi som bibliotek ändå kan vara en centralpunkt för hela universitetet när det gäller sådana här saker. Det är min erfarenhet nu, det många år sedan, men ändå att fakulteter och institutioner älskar ju att ha egna modeller och system och är väldigt svårövertalade när man säger åt dem att nu får ni sluta här borta. Och det är också nationellt likadant i Sverige fortfarande, så vitt jag vet. Precis. En replik på det då. Det ser olika ut på alla ställen jag har varit på. Så att de här labben är ju liksom en produkt av sin omgivning och kompletterar ett behov som finns på universitetet. Sen har jag gjort mitt urval baserat på vad jag är intresserad av. Så det är lite selektivt, eller kanske väldigt selektivt i den mån. Och det jag tänker är att det finns alltid en övervägning kring det här som är typ standardisera och det här är en databas som uppfyller exakt mina behov. Och det som jag tycker är fint i de här miljöerna eller kontexterna är att det har funnits utrymme för både experiment och en tanke då kring att ja, men vi vill ta det här och göra det till någonting som är generellt användbart för alla samlingar. Och då känns den här platsen nära biblioteket väldigt bra. Just för att då har man personal som oftast inte är liksom direkt projektanställd utan har en varaktighet i organisationen. Ja, de nyutvecklingar som man gör, där finns det ändå en tanke att ja, men det här kanske är någonting som vi kan använda för flera av våra samlingar och projekt som ändå finns i anslutning till biblioteket från början. Så det är liksom en naturlig kompromiss, eller det finns en konflikt, men den behöver inte vara rejäl eller en där risk. Nej, den är oftast onödig på rationalitetsskäl och andra känslor. För jag bara haka på innan vi går vidare till nästa fråga. Att, har du någon favorit där det verkade sömlöst mellan forskning, bibliotek och olika institutioner, olika forskningsinstitutioner? Jag har fyra. För jag vet att man i debates for digital humanities till exempel har uppmärksammat att det finns, inte en konflikt ska jag säga, men många engelska institutioner i USA vill säga att de är de främsta inom digital humaniora och historikerna gillar inte det där och så vidare. Men har du något bra exempel på något riktigt sömlöst, fint nätverkande samarbete som du själv vill framhålla? Alltså jag gillar ju Northeastern University och jag valde att stanna där i 5 veckor eftersom jag tyckte att det funkade väldigt bra. De kallar sig själva för en applicerad forskningsgrupp. Och hon som är ledare för den gruppen där, hon är 50% anställd på en institution och 50% på biblioteket. Och så har det varit på flera andra ställen också. Men det som är lite extra fint med just den här applicerade forskningstanken är att de faktiskt söker forskningsmedel kring infrastruktursatsningar. En stor del av personalen, eller typ 50% av personalen, är ändå anställd på externa medel. Och de driver eller är liksom direkt inblandade i flera forskningsprojekt. Så jag tycker att det funkar väldigt bra där och de har dessutom en digital humaniora satsning ute på institutionerna också. Och den här personen som är anställd på en institution och på biblioteket, hon sitter med i den gruppen. Så det är ju inte så att, jag tror biblioteket har en liten nisch, annan nisch och intresse än forskningen som gärna vill gå och göra nya saker. Medan biblioteken vill kanske göra saker effektivare och bredare istället. Om det fungerar. Men jag kan köra utan eller hörs det? Okej. Nej, men det är väl en uppföljningsfråga på det där egentligen. Och min stora fråga är väl, finns det ett gemensamt mål som alla de här har? Jag tänker visst att alla som jobbar inom det här har liksom en vilja, men användaren. Till exempel DPLA är ju ganska väldigt humanister.
Det går lätt att hitta bilder. Så om man hittar en bild på 1, 2, 3 steg i den här databasen, då kanske man inte bryr sig om det finns 3 andra som inte sitter ihop med den här. Men det kanske finns material i dem som man är intresserad av. Finns det en vilja att slå ihop dem mer på det sättet? Eller är det väldigt individuellt på det sättet? Ja, de här aggregeringstjänsterna. Alltså, det finns ju inte jättemånga av dem egentligen. Det finns några nischade som typ bara samlar ihop Googles material eller de universiteten som har anslutit sig till det repositoriet. Men det är väl egentligen DPLA, typ Google i någon mening med deras ambition och Europeana som är de här stora aggregeringstjänsterna. Och det beror ju lite grann på institutionens intresse. Vill de ansluta sig till Europeana eller till DPLA och ta de kostnader och eventuellt liksom missrepresentation som vissa kuratorer tycker att det blir när man inte tar med all metadata. Och, så jag tror att DPLAs ambition är ju definitivt att de ska få så bred anslutning som möjligt. Och de är ju aktivt ute och jagar medlemmar och försöker göra det så lätt som möjligt för dem att gå med. Sen är det ju en kostnadsfråga. Och det ligger ju lite utanför de här institutionernas ansvar. Och Sverige gör ju ett bra jobb, men det kommer alltid finnas svarta fläckar, tror jag. Så jag vet inte om det var svar på frågan. Jo, men den här att det finns det en större kommersiell drift för varje universitet eller en gemensam vilja att ändå få ihop någonting. Och det är väl det DPLA försöker göra då. Precis, så DPLA, eftersom de inte är universitet utan en organisation, så då har de sitt enda mission är ju i stort sett att lyfta fram de resurser som finns. Sen finns det ändå en ganska stor vilja bland universitetsbibliotek att ansluta sig till sådana här resurser, för det finns en poäng för bibliotek att samarbeta. Det är inte så stor konkurrens, eller universiteten konkurrerar om forskningen kanske i någon mån, inte om kompetenser, inte så mycket med biblioteken. Så det finns ett bra utbyte mellan bibliotek, och jag tror att det också kanske ligger lite bakom varför så många delar öppen källkod. Så att man kan återanvända verktyg mellan olika institutioner. Så i USA så tror jag väl att det... Jag har inte upplevt att det har varit svårt för biblioteken att argumentera för att de ska lyfta fram sina resurser i alla fall. Utan de flesta gör det ganska friskt. Och de har uttryckt att de har haft stor hjälp av att använda varandras programvara. Så att nästan alla ställen jag har varit på känner ju till de andra spelarna i sfären. Och har lånat ett eller annat verktyg, eller kursupplägg till och med. Ytterligare någon fråga? Jag har någon till. Du träffade Dan Cohen, du nämnde honom några gånger. Han kom ju från Roy Rosenzweig, Center for New Media, History of New Media. Via DPL och var på Northeastern nu, sa du. Ja, han är bibliotekschef där nu. Just det, en liten nyckelspelare där. Har du haft någon möjlighet att pejla hans åsikter och funderingar kring det här området som du kan återge här? Ja, alltså han driver ju på utvecklingen på DPL fortfarande. Sen han kommer från en historisk, alltså historieforskare bakgrund. Och han började ju som forskare på George Mason University, och han var ju med och byggde upp det här Roy Rosenzweig Center for History and New Media, och har också skrivit texter tillsammans med honom. Så han har ju varit en spelare i att lyfta fram humanistisk forskning med digitala medel och liksom i nya medier under väldigt lång tid, och han är ju inne på samma spår fortfarande. Han gör till exempel en digital podcast som man kan lyssna på, där han pratar om hur verktyg används eller liksom digitala aspekter av vardagen påverkar både forskare och personer i samhället. Så han intervjuar till exempel forskare och personer som gör intressanta saker på Northeastern University idag och lyfter fram det på sin blogg. Så det finns mycket intressant där. Jag tror han kommer att fortsätta jobba med DPLA-anknytna grejer i Bostonområdet även framöver. För de har, som jag har förstått det, någon satsning i Boston också för att knyta ihop material som sen också hamnar
i Digital Public Library of America. Mm. Intressant idé att intervjua forskare. Liksom. Mm. Ytterligare någon fråga från publiken? Okej, då ska vi tacka Wolmar. Jag kan faktiskt lägga till en sak. Ja, men, jag kom på att tänka på det apropå det här om det finns något bästa scenario eller någon av de här som är bättre än de andra. Och jag skulle vilja säga att det finns fyra stycken som kanske representerar ett spektrum av sätt att jobba med det här labbverksamhet eller stödjande verksamhet. Och då har vi Harvard Library Innovation Lab och det ena hållet som jobbar väldigt mycket med utveckling. Liksom så frön och låta dem blomma upp och sen får någon annan ta över förvaltningen. Och de bjuder in externa spelare för att utveckla och jobba med idéer i den kontext som de har. Så de har ju resurser och rutiner som gör att de kan få saker att hända. Så de jobbar mycket med liksom att få innovation kring lagforskning och liksom bibliotekets resurser där och hända. Sen har vi ju Yale Digital Humanities Lab som är lite Rolls Royce-situationen. Man har möjlighet att söka typ prototypstipendier. Så att en forskare, kurator eller student kan liksom komma med en idé och mot en motprestation att de ska specificera vad det är de vill åstadkomma och är med och liksom utvecklar sin idé lite grann innan man sätter igång, så kan de få utvecklartid och en designers tid så att de kan göra någonting ganska häftigt under några veckors tid. Sen är de också med i forskningsprojekt och Yale, som de sa, kommer aldrig att ha ett digitalt humaniora-center förmodligen eftersom de ser det bara som humaniora och sen är det digitala bara verktyg i det och då blir de som en toolshop för det humanistiska området. Sen Northeast University där man faktiskt har applicerad forskning i biblioteket och jag gillar ju den idén eftersom jag tror att humanistisk forskning har mycket, eller digital humaniora kanske specifikt, har mycket att tillföra bibliotekets söksystem och databaser. Och det fjärde då skulle jag säga North Carolina University där biblioteket jobbar extremt mycket med att skapa studieforsknings- och liksom arbetsmiljöer och sen utrusta dem med de verktyg som man behöver för olika aktiviteter. Så biblioteket har ganska liten personalstyrka men de har ett arbetssätt kring att utforma arbetsprocesser och rutiner så att de kan bjuda in folk och vara produktiva ganska snabbt. Och sen har de en väldigt utvecklad rutin då för att kravställa och bygga upp nya miljöer eftersom det behövs. Så det skulle jag säga att de fyra olika då, att man jobbar som toolshop eller ett verktygsbod eller driva på utveckling och så från att man faktiskt har forskning i biblioteket eller att man är liksom hög service, kom hit så får du hjälp att realisera dina idéer. Det här, alltså, ja. Att man har forskning på biblioteket, är det då alltså alltid extern finansierad forskning på biblioteket eller är det något grund, alltså, finns det anställda forskare som är det och är det på biblioteket? Ja, alltså hon som är chef där, hon har ju fot på engelska institutionen där och hon tog med sig forskningsprojekt från Brown University där hon jobbade tidigare. Så att Digital Humanities Quarterly till exempel, det är en tidskrift inom digital humaniora som också är ett forskningsprojekt i sig. Och det ligger inom kontexten för den här applicerade forskningsgruppen. Så det är hur man kan bedriva en forsknings- eller publikations- databas som är helt XML-baserad. Så artiklarna publiceras i XML-format och är sökbara liksom med index och så vidare i XML. Sen, jag vet inte om de har initierat någonting som inte har varit externt finansierat. Utan då har det nog varit verktyg som till exempel det här series eller utställningsverktyget som de använder i undervisning. Men de är väldigt duktiga på att söka pengar också, så jag tror inte det har varit ett problem egentligen för dem. Så, jag vet inte om det är svar nog. Okej, återigen, stort tack Wolmar. Tack för att du kom.